Men som det ser ut nu så är det fruktansvärt stressigt. Det är presskonferens, det är musik som ska mastras, det är konvolut som ska tittas igenom. Och jag är här nu på Master of Audio. Men master är själva skivan som sen går till tryck. När man masterar någonting så tar man fram frekvenser som gör att det låter bra i en liten radio. Eller ute på en klubb. Och den här låten vi ska mastera just nu är Famous, själva titel vignettmusiken, fast här i en dansversion som jag hoppas få lite snurr på klubbarna.